34, 35, bestämtalet A, så att det färgade området under kurvan Y är lika med. Y är lika med E upphöjt till X. För orgen 5,0 orgenheter så har vi integral av E upphöjt till X dx från 0 till A. Så har vi E upphöjt till X från 0 till A. A. Det skulle vara lika med 5,0 area en heter. Så har vi E upphöjt till A. Subtrar med E upphöjt till 0 är lika med 5,0. Så har vi E upphöjt till A är lika med, vad blir det? Den här är 1. Så plus 1 där, plus 1 är lika med 6. Så tar vi ln av e upphöjt till a är lika med ln av 6. Så tar vi a ln av e är lika med ln av 6. Det här är 1, så a är lika med ln av 6. Och ln av 6 är ungefär 1,79 eller 1,8.